Gel gol, kötü tehlikeli. Gol gol. Bro, forte! Nu har du Melle. Fyll på, Liam! Selam.
IF-ledningen med 0-1 genom nummer 36, Lisa Kjock. Röda laget, inte jättebra nu va? Fortsätt tillbaka! Mer som förra matchen. Det går Lego, prova, testa! Ja, Liam, om du inte kommer på överlappet där, låt honom få veta det. Nej.
mål här. Ja. Lukas bakom Gurra. Lukas bakom Gurra. Rädda! Stål! Inte för nära varandra! Malte, in i boxen! Har du tänkt för kortsiktigt? Kör! Lite mer intensitet. Vi är ett mål från halva. Vi kan inte stå och titta dem bara. Chilla nu! Du behöver inte åka däråt! Gå igång lite rull! Nikolas! Nikolas! Utökar Karlsunds IF till 0-2 genom nummer 20, Malte Hannabäck. Ja.
Fortsätt. Prova oss lite killar! Thank you.
Aldrig mellan, aldrig! Lino, Lino! Inte tillbaka till fiskar! Fiskar! Ska vi dra oss på det mitt fötter där då? Vända på spelet där! Nej, det är över där borta! Yeah.
Vi får inte jobba ensam med pressspelet. Åka till lugnet! Kul att se! Kom höger då!
bättre nu, Rövda. Bra. Gott. Stopp! Börja ta de enkla besluten nu! Kör!
Slön ökar på till 0-3 genom nummer 80 Alexander Bengtsson i den 40 minuten.
Här borta. Lång här.
matchen slut. 2-0. Försvunnit till 4.